Lofoten i nordliga Norge lockar varje år hundratusentals turister och hit flockas även konstnärer och diktare för att avbilda den vackra naturen. Ja, men så är det. Och en av dessa är vår egen Lars Lerin som samlat sina verk i en ny bok med titeln just Lofoten. Varmt välkommen hit, Lars. Tack. Berätta, hur hamnade du i Lofoten allra första gången? Ja, alltså jag hade ju tänkt på Lofoten ända sedan jag var väldigt liten och hade sett några bilder därifrån utav en målare som heter Exet, Sven Eriksson, som var där på 30-talet och målade så jäkla vackra bilder, tyckte jag. Och då, han fick ju med hela Lofoten i sina målningar. Han var liksom målad med liksom barnets blick, såg på allting så, med måsar och båtar och fjäll och hav och fiskearbetet med fisket. Och jag ville liksom åka dit och göra samma sak. Men det var ju inte så lätt, så att det blev men det blev ju början på min resa dit. Och jag återvände ju då och då, och sen så blev det ju så att jag fick bosätta mig där också. Mm. Vi ska prata mer om ditt liv där, men vi tänkte också att du ska få läsa ett stycke ur boken Lofoten. Ja. När du blir alldeles hänförd, eller hur, av det du ser? Ja, och gud, alltså, det var en underbar plats alltså, att komma till. Då jag i gryningen lättar på gardinerna och möter synen av fiskeväret speglat i den stilla handbassängen hade jag inte kunnat bli mer överrumplad om jag än vaknat på månen. Sceneriet tog andan ur mig, det blåsvarta havet fläckat av röda segel, den mångskiftande måsbevingade himlen, de höga fjällen som ser ut eller såg ut att i vilket ögonblick som helst kunna störta ner över alla de småtokiga husen, bryggorna och båtarna. Ja. Kommer du ihåg, när skrev du det där och vad kände du? Ja, det var väl första gången jag kom dit. Så då hade vi ju anlänt sent på natten med båt ifrån Narvik. Och det var ju en 8 timmars båtresa på den tiden. Och ja, vi såg ju ingenting när vi steg i land där, utan allt var svart och höga snödriver. Och då, just när jag vaknade på morgonen där i konstnärhuset och fick upp rullgardinen och såg det här för första gången. Alltså då var jag helt överrumplad. Alltså det är klart, när man är ung så är ju liksom sinnena mer friska eller liksom obrukade, så man upplever allting så starkt då också. Kan du beskriva den känslan av att bli överrumplad av den scenen? Ja, alltså jag tyckte att jag var liksom i en dröm, alltså som jag hade ju liksom föreställt mig detta så länge och kunde ändå inte liksom fatta att det var sant, att jag var där och att jag skulle få gripa mig an allt det där och försöka skildra det på något sätt. Mm. Och sen blev det ju så att du faktiskt bosatte dig där. Hur kommer det sig? Berätta. Ja, jag hade ju lyckan då att jag bodde ju på konstnärhuset och han som tog emot pengarna och skrev ut kvitto till mig, han blev jag ju kär i och han i mig, och så vi blev ju ett par där och jag flyttade ju upp till honom sen i hans lilla lägenhet i Svalvär. Och så jag blev ju kvar där i nästan 13 år. Det är lång tid. Så att det är ju en stor del av mitt liv och som jag liksom går och bär på fortfarande, fastän det tog slut då för 23 år sedan, så har jag det där liksom så aktuellt för mig och bearbetar det fortfarande och kan måla, återvända i måleriet därifrån också. Mm. Ja, hur mycket har det påverkat din konst än idag, just de åren? Ja, alltså mycket av det här som är i den här boken har jag ju gjort nu på senare år och så. Så jag håller ju på och jobbar med det där fortfarande. För jag kan inte tänka mig någon plats som är finare liksom. Du bär den med dig hela tiden, låter det som. Ja. Hur skulle du beskriva ditt liv på Lofoten då? Med den här stora kärleken? Ja, alltså det var ju som sagt min dröm förverkligad där. Och jag fick ju gå ner till kajen och fiska torsk till katterna. Och jag hade ju en svärfar som var fiskare och jag var med honom ut där. Och det var precis så lyckat som det kan bli. Men tyvärr så hade jag ju den här sjukdomen i mig också, att jag ville liksom bli så bedövad och
utav, ja, jag hade det här med alkoholismen som låg på lur och mediciner jag ville stoppa in mig till slut. Så jag var ju i en nedåtgående spiral då, trots allt. Mm. Man läser i boken framförallt mot slutet att det blir en väldigt mörk och dramatisk del i ditt liv. Vill du berätta mer om det? Ja, det var ju inte så roligt alltså, för att... Och till slut då så fick jag ju en sån här alkoholförgiftning också. Så att det var väl början på slutet. Så att jag fick ju inse att det här gick inte längre, utan jag var tvungen att flytta hem. Och Yngve var ju trött på mig då, han orkade väl inte han heller. Så att, ja, så Lofotsagan tog slut då. Men... Mm. Och när du ser tillbaka på tiden då, hur... Vad är ändå känslan i hjärtat och hur skulle du summera den för dig själv, de åren i ditt liv? Ja, gud, alltså det är så mycket, vet du vad det är. Så att, ja, nej, jag har det liksom som i hjärtat fortfarande, och jag har ju återvänt nu på senare tid och konfronterat, liksom mött den jag var då genom att jag träffade mitt ex och fick möta mina skuggor liksom, och minnas liksom hur det var och så där, både på gott och ont. Mm. Hur var det att komma tillbaka då? För att du beskriver hur överrumplades den första gången och hur vackert det var när du var där. Mm. Sen avslutades ju då den resan, som du säger, på ett väldigt jobbigt sätt. Hur var det att komma tillbaka? Hur var det att möta det igen? Ja, alltså, jag återvände ju med hjärtat i halsgropen, det måste jag ju säga. För jag tänkte liksom att... Då hade jag väntat i 16 år på att åka tillbaka, för jag hade inte liksom vågat. Så att, men det var ju en lättnad också att vi fick mötas, och för vi hade brutit kontakten. Och så att, fick jag ju se landskapet igen och en del gamla vänner. Men så att, det var ju en lättnad då samtidigt. Mm. Och så är jag glad att jag tog modet till mig. För det är, även om relationen med honom tog slut, så mitt Lofoten har jag ju ändå. Liksom, så att, även om det är väldigt förändrat nu också, för det har blivit en sån turistnäring där. Liksom, allt, det har växt upp jättehöga hotell och det är inte riktigt den där trasiga idyllen som när jag bodde där. Mm. Som du drogs till. Mm. Mm. Vi ser din konst här, Lars. Tycker du själv att ditt mående speglas i din konst? Ja, alltså, varje människa har väl liksom en viss färgskala inom sig som man inte kan liksom motarbeta. Utan det blir lite grann som det blir. Om man försöker att vara närvarande i det man gör. Mm. Så att... Ja, så det är väl... Det är väl ganska mycket jag i de där bilderna, trots allt. Men om du ser tillbaka på den tiden och jämför dig som konstnär då och nu, hur skulle du säga jämföra det då? Ja, sen jag blev drogfri och nykter och så där, så har jag ju ett annat... Jag har ju mer öppet sinne liksom för det jag gör och så där och ser. Det blir liksom... För då satt jag ofta fast i liksom att jag gjorde samma bild om och om igen. Och gråväderna rullade in där över Lofoten och jag satt där och maniskt jobbade och så där. Mm. Så att jag har väl lite mer reflektion nu och så där, att kan liksom balansera det lite mer på något sätt. Och nu med den här boken då, som sammanfattar ditt liv då och med all konst som du också skapat nu. Hur har det varit att göra den här boken och titta tillbaka? Jo, det som sagt, jag har ju bearbetat det här liksom under åren. Och det är lite roligt för mig själv att få det samlat så här och så där. Så att, men det var väldigt mycket jobb. Även för hon som är redaktör, då, Elisabeth, för att jag hade sån kaos i alla texter och bilder. Så det var svårt att få en sorts framåtskridande i berättelsen. För det är så många, det spretar åt så mycket olika håll, olika känslor och så där. Som livet är, får man ändå säga.
Ja, det kan ni. Ja. Tack snälla att du kom hit och berättade om din berättelse och historia, men också visade dina fina vackra bilder i boken, alltså Lofoten. Ja.